tog mina minnen och gav mig av. Jag reste mot min längtan och jag reser än idag. Ja, vi träffades på kaféer och barer, människor av alla dess slag. Vi kom från olika delar av världen, alla med någonting att ge. I en annan del av världen, i en annan del av världen, i en annan del av världen. Vi möts och skiljs från varandra. Min längtan och jag reser än idag.